Och är det femstjärnig miljö, då klär vi oss femstjärnigt. Inte bättre än klienten. Det är svårt också att klä sig lika bra som klienter som har en kostym för 300 000. Men en annan kanske lägger då på den tiden kanske 10 000 på en kostym. Så man vill ju se bra ut, men det är svårt att överglänsa. När vi har kostym och öronsnäckar, men då är det mer röda mattan event när vi förväntar oss press. Eller när folk, allmänheten och därmed kanske hotaktörerna som finns då. När de vet att vi ska vara på en speciell plats på en speciell tidpunkt. Typ biopremiär eller ett bolagsstämma till exempel. Där alla vet att vi ska vara på den här platsen vid den tidpunkten, då är det bra att synas att här finns det personskydd. Då är det kostym, snäcka och allting. Men så fort de rör sig i vardagen, där ingen vet att de liksom rör sig, då är det bättre att inte synas, för det är oftast ingen som tänker på det där såg ut som den där, vad heter han i den där filmen, eller när jag sett i tiden såg precis ut som han i tiden, men det är ingen som liksom kopplar direkt så där ändå.